Varför gör vi det ofta ganska mycket svårare för oss än det egentligen är? Jag säger ibland till programmerare som jag parprogrammerar med eller coachar. Vi kanske inte måste tänka ut den där generella lösningen på det här problemet precis just nu. Och då säger de förstås generell lösning. Det är klart vi måste ha en generell lösning på det här problemet. Vi är ju både programmerare och ingenjörer. Och då tänker jag, men det gör det ju svårare för oss att ta ett kliv framåt precis här just nu. Det där kan vi ha ännu svårare med när det gäller vårt sätt att arbeta. Istället för att titta på problemen vi kan lösa och göra något åt precis just nu, så letar vi efter den här kompletta modellen. Den som ska lösa alla problemen åt oss. Och de här kompletta modellerna, de har ju bara ett problem. De ska införas. Nej, jag skulle nog vilja slå ett ganska rejält slag för Kaizen. Tanken om att genom att göra en lång serie med små förbättringar hela tiden så kan vi uträtta storverk. Masaki Imai sa: ständig förbättring är en alldeles för svag översättning av Kaizen. På sin brutna engelska så sa han att det egentligen betydde everywhere improvement, every time improvement, everyone improvement. Och det börjar ju med dig.